Hejs svejs! Det är höstlå nu, yay! Och som ni kanske har sett lite runt omkring så kommer det bli en läslott i, på 100 höstlovet. Det är inte jag och Emily som ordnar den här gången som det var i somras. Utan nu är det Lucy på bokrygg och Moa på recension. Kommer länka dem här nere. Det börjar på måndag tror jag. Tror jag, natten till måndag. Och håller på... Och sen slutar det då natten till måndag. Ja, nästa måndag. Och jag kommer att delta lite. Men ganska så halvhjärtat tyvärr. För att... På grund av många anledningar. Först och främst. Jag kommer inte hålla mig till ett ändamål, tror jag inte. Av de som finns. Och jag vet att man inte måste det. Men i alla fall. Jag kommer liksom inte läsa så mycket som jag bara kan heller. Utan min mening med läsarlotten är lite annan, men ni kommer snart få se vilken. Och sen, eftersom det börjar på måndag, det hade varit bra om det typ började idag, för då hade det varit ultimat. Men nej, det börjar på måndag och håller på till måndag. Och på fredag så är det 1 november, om jag inte har fel. Jag har inte fel. På fredag är det 1 november och då är det NaNoWriMo. Och det ska jag vara med på i år. Jag var inte med förra året, men jag ska vara med i år. Jag var med året innan. 2011, men jag var inte med förra året. Och i år ska jag vara med. Om jag kommer på någonting att skriva om, vi får väl hoppas. Men jag ska förhoppningsvis vara med. Och i år satsar jag på 50 000 ord. Vi får ju se om jag klarar det. Kanske inte så troligt. Men man ska alltid hoppas. Det är anledningen. Jag kommer fortfarande liksom typ göra uppdateringar och sånt där. Men jag kommer inte läsa superduper mycket. Och jag kommer inte läsa fredag, lördag, söndag. Eller alltså jag kanske läser lite, typ på kvällen och så. Men huvudsakligen kommer jag lägga min tid på att skriva. Vad ska jag då läsa? Jo, min läsarlott hög med böcker kommer vara den tråkigaste i hela typ världshistorien. För det jag kommer satsa på det här höstlovet är att läsa färdigt de böckerna jag måste läsa klart till efter höstlovet i skolan. För jag läser väldigt mycket i skolan just nu och jag måste avsluta vissa av de böckerna. Och därför måste jag använda mitt höstlov, tyvärr. Den första boken jag ska läsa är Brott och straff av Fjodor Dostojevskij. Jag har läst den här hela höstterminen och det här är bara del 1. Så liksom om ni känner, oj, den var ju ganska tunn. Nej, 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 nej. Den är liksom, det är en lika tjock bok sen. Så att, ja. Just nu är jag på sida 174. Och den är 325 sidor. Och det tar jättelång tid att läsa en sida. Så jag kommer, den här ska läsas ut innan höstlovet är slut. För jag måste, eller ja, den måste inte läsas ut. För jag har några dagar på mig sen. Men jag vill få den utläst under höstlovet. Känner jag mest på den boken. Jag skulle gärna bränna upp den, faktiskt. Sorry. Sorry. Den kommer av prio 1. Prio 2 kommer att vara en annan skolbok. What a surprise. Och det är Le Petit Nicolas. Le Petit Nicolas, menar jag. Typ. Det här är en bok jag läser i franskan. Och den är på franska. Och ja, den har bilder. Det är bra. Men vi ska läsa till sidan 88. Och jag har kommit... till sidan 52. Så jag har ungefär 30 sidor att läsa. Och som ni förstår så tar det ganska lång tid att läsa på franska för mig. För jag är inte så bra på franska. Men ja. Den måste också bli utläst innan lovet till slut. Sen har vi även deckartema. Och då ska vi läsa 5-6 olika böcker. Av massa såhär deckarmojs. Och en av dem är att läsa en Agatha Christie. Vilken man vill. Och jag valde... Mordet på Orientexpressen av Agatha Christie. Man kunde även välja, liksom, om man redan hade läst den innan så kunde man bara typ ta den och skumläsa igenom igen. Men jag ville läsa en ny av Agatha Christie för jag gillar henne. Den här kommer inte bli utläst under höstlovet. Men jag ska börja med den. Så ja. Sedan ska jag försöka ta mig... läsa lite till den här boken, Miss Peregrine's Home for Peculiar Children av Ransom Riggs. Jag har kommit så här långt, vilket är 150 sidor. Och den här läser jag ju... Jag var ju väldigt sugen på skräck ett tag där. Och då kom ju även Nelly med den här skräckläs Moisey-goysen. Och jag läste ju förut Lida av Stephen King. Och nu plockar jag upp den här, och den här är liksom inte skräck. Den är liksom inte läskig alls, förutom fotografierna tycker jag faktiskt är lite skrämmande ibland. Liksom man har läst hur fotografierna ska se ut, för det beskrivs typ så här när man tittar på dem. Och sen vänder man och så ser de jätteläskiga ut. Och ja, jag tycker inte att den är läskig.
Men jag gillar stämningen i boken och jag tycker faktiskt att den är väldigt bra än så länge. Jag gillar, den känns speciell. Så jag gillar den. Men jag tror inte att jag kommer in och läsa ut den här heller. Med tanke på alla skolböcker. Sen har vi en bok som jag hoppas läsa ut. Och det är... Lalala, Mamet av Nob. Den här var del av min beställning av seriealbum som jag gjorde från Bokus. För de har någon slags rea där nu till typ 31 oktober. Och så jag köpte den här för jag ville att läsa den jättelänge. Den finns inte på mitt bibliotek. Och det handlar om en gammal gumma. Och hon är bara jättegullig. Och jag vill läsa den här jättemycket. Så jag hoppas att jag ska hinna ta med den under höstlovet. Den är inte så tjock. Så att det ska nog inte bli några problem i alla fall. Det var allt för mig. Som jag hoppas att jag ska hinna läsa. Jag kommer ju som sagt inte hinna läsa ut allting. Och sen kommer NaNoWriMo och jag har lite panik över det. För att jag vet inte vad jag ska skriva. Jag har liksom inte börjat utveckla en story. Eller några karaktärer. Eller något. Men ja, det löser sig nog. Det är ju en vecka kvar. Tack för att ni tittade. Förresten, anledningen till att det inte kommer så många recensioner är som sagt för att jag fokuserar väldigt mycket på mina skolböcker just nu. Och jag hinner inte läsa ut så mycket för det är mycket tunga böcker och så. Men förhoppningsvis kommer det några recensioner snart på någon bok. Kanske jag gör en serierecension på Lo. Vi får se. Tack i alla fall för att ni tittade. Hej då!